Jag hade tänkt att börja med att berätta om min senaste trip på LSD egentligen. Ja, tack. Men den har inte kickat in än. Så vi får se hur det går. Jag har faktiskt tyckt att det har varit lite tufft att skämta senaste året. På grund av att världen har blivit så tragisk. Och så har det varit tufft att skämta om Sverige. Men det är, om vi ska vara rättvisa, alltid tufft att skämta om Sverige. Eftersom vi svenskar inte riktigt har något sinne för humor. Liksom. Inte ett jättebra i alla fall. Det har vi inte. Jag tror att det beror på att det första skämt vi lär våra barn är det här att 2 tomater gick över en väg. Har ni hört det skämtet? För det är ju ett engelskt skämt från början. Som bygger på en dubbelmening. Alltså att frasen catch up, alltså kom igen eller häng med, på engelska låter lite som ordet ketchup. Ja, nej, det är inget jätteroligt skämt på engelska heller. Men det är ett skämt, för den där tvetydigheten finns där. På svenska finns ju ingen sån dubbelmening. På svenska är det ju bara en historia om en grönsak som blev överkörd av en bil. Jag hade lika gärna kunnat säga Anna och Klara var ute och gick på en väg och så blir Anna överkörd och så vänder sig Klara om och säger kom nu din hjärndöda grönsak så går vi. Det är ju inte humor, det är ju motsatsen till humor, det är ju tragedi. Och det har vi lärt generationer av svenska barn att när någon blir överkörd så är det roligt liksom. Och jag vet att det kanske är lite fel av mig att köra 2 tomater gick över en väg så här 2 veckor efter Drottninggatan. Ni tänker inte vara såna här PK-snipper hela föreställningen, va? Nej, jag vet att det är osmakligt att ta upp Drottninggatan eftersom ett av offren på Drottninggatan ju faktiskt var svenskarnas sinne för humor. Alltså första gången det smällde på Drottninggatan för några år sedan, kommer ni ihåg det? Då var man inte säker på att det hade med islam att göra alls. Liksom. Därför att den killen som sprängde sig då, Taimur Abdul Wahab, bla bla. Jag ber om ursäkt för min arabiska brytning, den är en smula rasistisk. Nej, men man var inte säker på om det hade med islam att göra, för han var ju en sån här sandwichman. Han jobbade ju som det där på Drottninggatan. Och för er som inte vet vad en sandwichman är så är det en sån här kille som har alltså en poncho av skyltar på magen och ryggen. Och så står det så här plankstek 69 kronor, pil åt höger. Och jag känner liksom, när det där hände så kände jag, men om jag hade varit sandwichman hade jag också velat spränga mig själv i luften. Och ta så många som jag kunde med mig. I alla fall alla som har sett mig i den där ponchon. Men sen när det smällde igen för några veckor sedan så kände jag att det här är ju ingen slump längre. Liksom. Uppenbarligen så finns det ju en sura i Koranen som uppmanar till jihad mot just Drottninggatan. Och jag kan typ förstå det, för jag har aldrig gillat Drottninggatan speciellt mycket. Så när det hände så kände jag, jag kanske är muslim. I alla fall, så svensk humor och en tomat var ute och gick på Drottninggatan. Jag är ledsen, men jag måste skämta om det, för det är mitt jobb att skämta om det. Om jag inte skämtar om det så har terroristerna vunnit. Liksom. Så ni behöver inte kalla mig hjälte, liksom, för jag gjorde just det åt er. Men det är ju så, det är liksom bara vi som förväntas sluta jobba när något sånt där händer. Folk skulle bli väldigt förvånade om läkare reagerade så. På akutmottagningen strax efter ett terrordåd. Jag är ledsen, men med tanke på vad som just har hänt så kan inte jag. Så vi stängde gränsen, hörni. Ja. Jag har försökt skämta om att vi stängde gränsen sen vi faktiskt stängde gränsen för ett år sedan. Och den där reaktionen som ni just gav mig är väldigt typisk. Det är liksom varenda gång man tar upp det så känns det som man är i ett rum med alla sina ex samtidigt. Väldigt passivt aggressiv stämning. Och jag är ledsen att övergången blir jävligt hård. Men det är svårt att hitta en snygg övergång till vi stängde gränsen från 2 tomater gick över en väg. Det går liksom inte att göra. Och då tycker jag ändå att jag klarar den övergången mycket bättre än Åsa Romson.
För hon blev ledsen. Jätteledsen. Och sen var det ju vissa som blev glada när vi stängde gränsen. Jag tillhör själv den tredje kategorin, skadeglada. Alltså inte gentemot flyktingarna, absolut inte. Det vore hemskt, omänskligt, det skulle jag aldrig göra. Utan gentemot er, mina medsvenskar. Därför att jag har ju alltid varit för öppna gränser. Och är fortfarande för öppna gränser. Och alltid kunnat vara det. Därför att jag har ju alltid varit emot välfärden. Men jag förstår om det inte riktigt gick ihop för er liksom. Svårt att få ihop de där två. Jag menar, jag anklagar inte allt för mycket. Jag menar, jag är också en hycklare. Jag är ju emot välfärden, men bor ju samtidigt i världens mest utbyggda välfärdssystem. Det är inte så att jag skulle tacka nej till ett nytt hjärta på ren princip om jag behövde det. Liksom. Ja, försiktig reaktion. Ni sitter och stirrar på mig och tänker, men Aron, du är liberal. Varför säger du nytt hjärta? Du behöver bara ett hjärta. Okej, fine. Men jag kan inte få det för offentlig vård suger. Som mest kan jag få ett nytt kön. Men jag tror, det var ju alltid hyckleri när våra ledare stod här och lovade hela världen att de kunde komma hit för vi har inga gränser. För vi hade ju outsourcat våra gränser till liksom länder som Turkiet och Grekland och Libyen och Algeriet, Italien, Spanien. Ni vet, länder kända för sina ansvarstagande politiker och stabila system. Så det var ju liksom alltid hyckleri. Det är, hyckleri för övrigt, för er som inte visste det, jag kollade upp det på nätet. Det är ett grekiskt ord från början. Och ja, varsågoda, för all del. Det är ett grekiskt ord och det var ett brott i det antika Grekland. Det var brottet att framställa sig själv som godare eller mer ädel än man faktiskt är. Alltså, och det i sig bygger på en missuppfattning vi svenskar har om vad godhet är. Därför att vi tror att god är någonting man är. Men vi har ju alla kapacitet för godhet och ondska inom oss. Liksom. Godhet är ju något du gör. Så det spelar liksom ingen roll om du är för öppna gränser. Om du samtidigt stänger gränsen. Skickar dubbla signaler. Förstår ni? Det är som att vilja krossa patriarkatet till sin bio på Instagram. Samtidigt som du ligger med Henrik Schyffert. Det är liksom... Och jag säger inte att det inte är modigt av Nor att ta kampen. Det är klart, det är supermodigt. Jag hade ju aldrig vågat ligga med Henrik Schyffert. Liksom. Nej, men tänk er själva ha honom så här svettig och stånkandes över sig, skrikandes. Var inte rädd, var inte rädd. För han vill marknadsföra sin föreställning så att Nor kommer. Alltså på föreställningen, inte i samlaget. Det förutsätter jag att hon inte gör. Oroa er inte, jag träffade faktiskt Henrik en månad innan vi gav oss ut på våra respektive turnéer. Och då berättade Henrik för mig att han i sin nya föreställning faktiskt har ett skämt om vilken hycklare han är. Och då tänkte jag, fan vad modigt. Så modig skulle jag också vilja vara. Så nu har jag också ett skämt om vilken hycklare Henrik är. Jag såg en partiledardebatt på SVT i höstas, apropå det här med hyckleri. Och det var verkligen en strålande uppvisning i vilka hycklare vi svenskar är. Därför att, ni kanske inte såg den, men det spelar ingen roll. Ni vet säkert vilken det är. Det var den, för det blev så här stora rubriker och löpsedlar efter den debatten. Det var den debatt då Jimmy kallades nazist av Stefan Löfven. Ja, jag vet. Väldigt magstarkt. Av Stefan alltså. Jo, för Stefan kom ju ut i Almedalen i somras som nationalist. Och han har ju alltid kallat sig för socialist. Och lägger man ihop nationalist och socialist, då ska man inte sparka badboll på kaktusfält, mina vänner. Det är hyckleri. Stefan var ju sig lite tydligare typ 10 minuter senare i debatten då han fick frågan från Mats Knutsson om Sverige borde gå med i NATO eller inte. Och då svarade han liksom med hela handen. Nej. Sverige ska vara fortsatt alliansfritt tillsammans med Finland. Säker på att du har förstått vad alliansfritt betyder, Stefan. Och jag menar, det är ingen dum idé. Jag menar, Finland hade asbra odds i vinterkriget mot Ryssland. Det var liksom 120 000 döda finska soldater och 1,2 miljoner döda ryska soldater. Så det är liksom 1 på 10. Man förstår ju i och för sig att liksom finnarna kämpade stenhårt för att slippa bli Ryssland.
Men man har lite svårare att förstå att de kämpade så hårt för att fortsätta vara Finland. Och man ser också på Jan Björklund när Stefan säger det här hur det kokar bakom hans ögon. Liksom. Han är så här nära en freudiansk felsägning. Han lutar sig framåt och skriker liksom. Men vi är ju redan med i... Borde gå med i NATO. Men det blir ju alltid så. Det är låtsasdebatter i Sverige. De är inte på riktigt. Skolan var också en debatt. Det är alltid samma debatt. Det är liksom piskan eller moroten, piskan eller moroten. Och det är en falsk motsättning. Det går alldeles utmärkt att greppa tag i lasten till ett knippe morötter och piska de där små skitungarna. Tills de kan rabbla 12ans multiplikationstabell som ett rinnande vatten. Och det funkar utmärkt. De växer upp till att vi blir väldigt produktiva samhällsmedborgare. Och sen kanske de får en lite underlig inställning till morötter. Men det funkar. Så, jag menar, och det är ju löjligt. Skälet till att ryska ubåtar kommer till Stockholms skärgård är ju för att Ryssland vet att vi är med i NATO. Och NATO vet ju att vi är med i NATO. Det verkar ju bara som att det är vi liksom. Så vilka här tycker att vi borde gå med i NATO? Seriöst, applådera. Okej, ja men solida 12%. Okej, vilka tycker att vi inte ska gå med i NATO och istället bygga ett starkt eget försvar? Okej, 2 killar men väldigt entusiastiska. Om du säger det så. Nej, men det kan lugna. NATO, vi kan skita i att gå med i NATO bara så att ni vet. Och du kan lugna ner också. Vi behöver faktiskt inget starkt eget försvar. Vi har redan världens bästa armé. Jo, det har vi. Finlands. En annan sak som stör mig med vår godhetshets, det är också en sån här grej man ser på Instagram, Twitter, Facebook, när folk skriver i sin beskrivning lite vänster. Har ni sett det? Är ni dem? Nej, för det störde mig liksom, tills jag började tänka på det och insåg att vänster på svenska betyder ju god. Det är det betyder, och eftersom de är goda människor så sätter de lite framför. Det är så självklart att vi inte ens tänker på det. Det är så självklart att när barn till borgerliga föräldrar för första gången kommer hem från dagis så måste de titta på sin mamma och bara säga: mamma, jag lekte med Olof och Robert på dagis idag och de sa att de är socialdemokrater. Vad är jag? Måste hans mamma titta på honom och säga som det: du är ond. Jag tycker ju inte att det behöver vara så. Jag tycker ju socialism är ondska. Jag vet. Ja, du är ensam. Okej. Med en emellan som sitter och ser jättespänd ut. Han ser ut som han vill sjunka ner genom golvet. Jag beklagar min vän. Eller kamrat kanske du föredrar. Vill ni att jag ska förklara för er varför socialism är ondska? Därför att, jag vet att det är ett svårsålt budskap. Om ni tror att det är svårt här i Stockholm, pröva det i Gävle. Okej, men vi leker alla att vi är i mysrummet på dagis nu då. Okej? Så vi är mellan 4 och 6 år gamla och så är vi i mysrummet. Kommer du ihåg mysrummet på dagis? Fullt av kuddar, eller hur? Och allt kunde vara en termometer. Med lite fantasi. Så jag har en sån här stor påse godis. 1 kilo godis har jag. Ni har inget godis. Sugna? Ja, det är klart ni är sugna, så ni vill smaka. Fråga då. Fråga. Nej, det kan du inte. Jag vet vad du tänker. Snåla judunga, tänker du. Men det är inte därför jag är snål. Det är orelaterat till min börd. Faktiskt. Och jag vet att du kanske ändå tänker, men det är snålt, du har ändå bara fått det här godiset av dina föräldrar liksom. Men nej, det har jag inte. Det är inte ett arv. Jag har jobbat för det här godiset. Det är mitt godis. Jo, det har jag. Varje rast, när ni är ute på lekplatsen och har roligt och leker liksom Star Wars och äter sand. Då är jag ute på parkeringen och suger kuk för godis. Så det där är mitt godis. Jag har en smak i munnen jag vill bli av med. Och jag förtjänar de där karamellerna. Men det skiter ju ni i, eller hur?
Ni vill ju leka demokrati, så vi röstar. Jag röstar ju nej, men ni röstar ja. Så jag har ju förlorat. Ni bara tar mitt godis. Är det rättvisa, Stockholm? Är det godhet? Nej, det är det ju inte. Det enda rättvisa är att vi alla är ute på parkeringsplatsen och suger kuk för godis. Nej, jag skojar bara. Det är inte rättvisa det heller, men... Det är bara tyvärr så att livet är inte rättvist. Och det blir inte mindre orättvist för att jag ska suga all kuk åt er. Liksom. Bara så. Men då är vi klara med det. Så vi kan byta ämne om ni vill. Ska vi inte göra det? Jo, det gör vi. Men du alltså, vad du än tycker så tycker alla omkring dig exakt motsatt. Jag lovar. Därför att vi är på samma sida, du och jag. Men de är fienden. Jag tycker ju som komiker i dessa dagar att det är lite mitt jobb också att skämta om islam. Jag brukar inte göra det. Dels för att jag som vit jude inte riktigt känner att jag har tolkningsföreträde. Och dels för att jag inte vill få halsen avskuren i en sån här YouTube-video. För det är min mardröm nämligen, att bli en YouTuber. Ni behöver inte oroa er. Jag är liksom inte typen som går runt och kallar Mohammed för pedofil bara för att han gifte sig med den där Aisha när hon bara var 9 år gammal. Liksom. För jag vet ju att i Mellanöstern på den tiden så levde man ju bara till max 13. Så hon var ju liksom väl över medelålders. Alltså det är det enda elaka man kan säga om Mohammed, tror jag. Att han var något av en milf-hunter. Så oroa er inte. Liksom, jag skulle aldrig förbjuda burka. Dels för att det är bara symptomet på ett problem. Det är inte själva orsaken till problemet. Och sen så får man inte glömma att det är ett plagg som verkligen lämnar allt åt fantasin. Jag har en supersnuskig fantasi. Så burka är min grej, striptease absolut inte. Nej, men jag gillar inte striptease. Alltså inte för att jag tycker att det är moraliskt fel. Det tycker jag inte. Jag tycker bara en dålig produkt. För det är en produkt som går ut på att jag måste betala för att bli sexuellt frustrerad. Vilket jag redan är. Så jag förstår inte riktigt vad den här mellanhanden ska där och göra liksom. Men ja, ni vet. Jag är ju på turné med de här grabbarna. Jonathan, jag älskar ju striptease. Så är det ju. Han sitter säkert inne i logen nu och bankar i bordet och skriker koks och horor, koks och horor. Det är olämpligt faktiskt. Jag har försökt få honom att börja skrika koks och socialförsäkringsminister, men det är för många stavelser. Så då hänger jag ibland med liksom, bara för att se till att han sköter sig. Jag sitter bara i ett hörn och läser. Men sen vill han driva med mig ibland, så då sticker han till någon av tjejerna, liksom, några 100, så ska jag få en lapdance. Liksom. Men, det gillar inte jag. Alls faktiskt, för de har just gnidit sina kroppar mot liksom 40-50 östeuropeiska truckchaffisar. Det känns... Dessutom så tycker jag att fysisk kontakt är rätt onödigt om det inte leder till utlösning. Så brukar stripparna alltid säga, men jag har ju fått betalt för det här. Måste ju jobba. Vi måste alla jobba. Så är det. Då säger jag liksom, men kan inte jag bara få stirra in i dina livlösa ögon? Medan du pratar om din relation till din pappa. För det är förnedring. Och oroa er inte. Om det skulle bli så mot all förmodan att Björn Söder lyckas förbjuda burka, så kommer jag kolla och se om det går att förbjuda trekvartsshorts. Då får vi se hur kul hans väljare tycker det är när de inte får på sig det plagg deras gud har sagt att de måste ha varje sommar på Tofta strand. Okej. Ni är ändå otroligt trevliga. Alltså. Ni har varit med på nästan allt hittills. Jag är orolig att jag är på ett nynazistiskt möte. Vi kan prata om det. Gillar ni sport? Du gillar sport? Det är inte jag. Jag gör inte det. Jag känner liksom att har man en gång sett ett sjölejon leka med en boll, så har man i princip sett alla däggdjur leka med en boll. Mina kompisar förstår inte alls det där. De känner liksom, men Aron, du borde ju älska sport. Sport är ju representationen av krig. Och du älskar ju krig. Ja, det gör jag. Men jag ser liksom inte representationen av krig när jag tittar på en idrottsmatch. Liksom, den enda liknelsen jag kan komma på, det är att jag vill fly så fort de sätter på den. Liksom. Det är mitt Aleppo.
Det jag ser när jag tittar på sport är det sexuella spelet mellan man och kvinna sett ur ett manligt perspektiv. För det är liksom 11 muskulösa killar på varje lag som ska sparka in en sån här liten boll i en sån här stor nätkasse. Och är de tillräckligt bra på det så vinner de liksom en guldkopp. Som också är en symbol för ditt kön. Det vet du, ja. Så hade det ju inte sett ut om ni tjejer hade uppfunnit sport, eller? Eller? Inte? Men hur hade det sett ut? Ni hade väl inte spelat i stora lag, liksom? Ni hade spelat i par, eller hur? Ni hade ju inte haft likadana kläder på er. Ni hade ju ringt och kollat med varandra innan. Och inte göra bort sig, liksom. Och ni hade ju inte gått ut på att slänga små bollar i nät, liksom. Det hade antagligen varit att slänga ringar över stora pinnar. Och sen om du mot all förmodan lyckas med det så måste din lagkamrat hugga dig i ryggen med en syl. Och ändå... Och även om det vore så att sport var representationen av krig, varför skulle jag vilja titta på representationen av krig när det finns riktiga krig? Det finns ju riktiga krig. Jag älskar att titta på krig. Jag kan kolla på vilka krig som helst. Alltid kunnat. Alltså det är klart att jag har mina favoritlag. Så är det ju. Ja, men vi har alla våra favoritlag. Jag var supertaggad förra året inför USA vs Syrien. Innan Obama lämnade walkover då. Sen blev ju syriska ligan rätt intressant ändå. Det är ju 35 korplag nu liksom. ISIS, Al-Nusra, Al-Qaida. Peshmerga ställer ju till och med upp med ett damlag i år. Så det kan ju bli liksom... Och flera regionala storspelare är inblandade. Iran och Ryssland och Turkiet är på väg in nu. De är i jävligt fin form för de har tränat på sin egen befolkning hela sommaren. Och USA är ändå fortfarande med och sponsrar vissa lag med utrustning. Tack så jättemycket, Stockholm. Tack så mycket.